Ja, och Peter Olausson, du är före detta ordförande i vår kära förening Vetenskap och folkbildning. Stämmer bra det, ja. Ja, och du är författare och bloggare kan man väl säga. Ja, bloggare och poddare. Och, ja. Poddare, bloggare, författare. Du har en podd numera, just det. Jag har kört ett år ungefär, ja. Eller ett halvår. Första säsongen avklarad. Det blir en andra säsong. Gött att höra. För det är en riktigt bra podd. Och vad heter podden? Faktoidpodden. Faktoidpodden, ja, det är bra. Och bloggen vi pratar om, det är ju faktoider.se, ja. Eller någonting Blogspot, sånt. Ja. Blogspot. Bloggen Faktoider. Finns det bloggar, finns. Ja, toppen. Yes. Och då, nu är du här för att du har gjort dig skyldig till en bok som heter Kvacksalveri med utropstecken. Mm. Från blodiglar till detox. Mm. Och den är utgiven på Ordalaget förlag som också är här på mässan. Yep. Ja. Och det här med kvacksalveri är ju ett oöverskådligt område i stort sett. Det är inte litet, det är inget litet fantag man har där. Nej, jag skriver i förordet att kvacksalveri är större än fungerande medicin. Ja. Skulle jag säga, ja. Också för att det finns hur mycket som helst och det som inte fungerar är mycket större än det som fungerar. Och sen så har jag den historiska dimensionen också. Jag är väldigt noga med det och jag tycker det är viktigt och intressant att bevaka den historiska dimensionen av alla möjliga pseudovetenskaper och förvillelser överhuvudtaget. Mm, också för att det är intressant i sig. Ja, precis. Och det här kvacksalveri är ju inget nytt fenomen precis, utan det har ju följt med oss som människor genom historien då. Alltså hur har man sett på, eller hur började det med här med kvacksalveri eller föreställningen om att det fanns saker som inte funkade liksom, eller hur? Ja, på samma sätt som kvacksalveri är större än fungerande medicin så skulle jag säga att kvacksalveri är äldre än fungerande medicin. Det är en definition av kvacksalveri som är lite problematisk. Vad är det egentligen? Jag tror det är Nationalläkarförbundet som definierar det som att det är folk som bedriver vård utan att ha kunskap eller utbildning. Och det är ju fullständigt otillräckligt. För du är ju sjuksköterska, du vet mycket väl att det finns massor av folk från undersköterskor till Nobelpristagare som bedriver rent och skärt kvacksalveri. Ja, precis. Och om man går tillbaks lite tiden så vad gör man, hur ska man egentligen klassificera läror som idag är kvacksalveri men som var högst etablerad och korrekt medicin när den utfördes? Den här humoralpatologin skriver jag om. Humoralpatologin, det är lite knepigt ord, vad är det egentligen? Men det är ju det här med det är blodiglarna i undertiteln. Det är när man skulle tömma folk på blod, det är ju mest kända. Och så hade du gul galle och svart galle och slem också som skulle vara i balans i kroppen. Det har man ju utövat längre tid än man har hållit på med blodgrupper och antibiotika och som är fungerande grejer. Under flera århundraden så var humoralpatologin etablerad korrekt medicin som lärdes ut på alla de fina ställena och utövades av de bästa läkarna. Så att, är det kvacksalveri? När det gavs så var det inte kvacksalveri med någon sån definition. Men de som utövar idag är det ju kvacksalveri, ja, utan tvekan. Ja, precis. Ja. Om man drar det då, det är ju alltså, så dåtidens skolmedicin, om man kallar den så, blir så att säga går över till kvacksalveri när den blir så att säga obsolet och gammalmodig och ja, när man märker bara att den inte fungerar. Ja, precis. Ja. Om vi tar kvacksalveriet nu, kan man dra några linjer här mellan nu och då? Alltså det är kanske för konstig skärning eller uppdelning. Men man kan dela upp på alla möjliga sätt. En klassiker, det är ju de som att
när man lägger fram något kvacksalveri nytt eller gammalt, så kan man hänvisa till gammal kunskap. Det här har folk lärt ut i hundratals eller tusentals år eller länge. Det, eller så kan det bygga på den senaste vetenskapen, senaste rön. Eller så kan det vara både och. Ja. Och det kan vara bluff både, båda delarna. Och just det behöver inte fungera i alla fall. Nej, precis. Och en sak jag har funderat över när jag har bläddrat i boken, att det, den här föreställningen om att kroppen är förgiftad, är det någonting som har funnits? Alltså det läser vi ju i veckotidningarna idag. Alltså du är för sur i kroppen, eller du har för mycket tungämnen, eller för lite tungämnen, eller vad det kan vara i kroppen, som då ska åtgärdas med någon form av kur. Är det en ny eller gammal föreställning, det här med att kroppen är förgiftad? Inte förgiftad på det sätt som det används idag, skulle jag säga. Däremot man har alltid haft reningar, att rena kroppen på ena eller andra sättet. Men det har ofta gällt de här, den humoralpatologiska pseudomedicinerna, att man ska återställa blod och slem och allt vad det är i balans. Men traditionellt sett så har man klassat medicin, om du får problem så beror det på någonting som du har fått i dig. Det var det som var en överraskning, och nu pratar vi om riktig medicin också. När man började upptäcka det här med vitaminer, och det var en grej, då gick det emot lite vad man hade tänkt sig, för att det var ju faktiskt en bristsjukdom av någonting som var så litet att det knappt syntes. Så där fick man tänka om. Ja. Precis, ja. Och för att runda av lite här, så den stora risken med kvacksalveri, alltså om vi går tillbaks, varför du har skrivit den här boken, utan du vill ju väcka opinion och visa vad kvacksalveri är för någonting, och då gissar jag också att du har en tanke om vad riskerna kan vara med kvacksalveri. Jag har väldigt länge ägnat mig åt saker som folk tror som inte är sanna. Pseudovetenskap, förvillelse, det var sånt som ledde in mig på vetenskap och folkbildning. Och där finns det ju massor med grejer som folk tror på som inte gör någonting. Om du tror på Loch Ness och djuret eller Bigfoot eller att slagrutor fungerar, du har ingen nytta av det, men du har ingen skada av det. Sen finns det andra som är lite mer tveksamt, och den förvillelse som har störst möjlighet att göra störst skada, det är ju kvacksalveriet. Så ända från början så har ju den legat i särklass bland det som jag håller på med, att folk tror allt möjligt som inte är sant, men det spelar ingen roll, men sånt här spelar det. Ja, precis. Ja. Då så. Och nu tänkte jag bara ta tillfället att avrunda med har vi det knasigaste kvacket? Har det något riktigt godbit där vi kan få oss med? Jag tror att de som försöker att sälja utspätt vatten, de ligger ju, det ligger lite klass för sig, tycker jag. Annars, det går inte att välja en. Antroposofin skulle jag nog säga. Jag har studerat många av de här lärorna till och från under många år. Och antroposofin, det är den lärare jag aldrig känt att jag bottnat. Det går alltid att komma runt ett hörn och hitta nya, alltså inte bara grejer utan vidder av saker. Vad är det här? Och där har jag varit absolut tvungen att tillkalla en guide som kan peka på saker och tala om vad som är viktigt och mindre viktigt och tips och sånt. För där har jag ingen chans att orientera mig själv. Man lyfter på stenar och utkilade gråsuggor som man ska försöka jaga fatt i. Ja, du lyfter en sten och så hittar du 12 nya stenar. Ja, det är den känslan. Så illa till och med. Ja, okej. Okay.
Men det är bra. Vi rekommenderar verkligen Peter Olaussons bok. Ni kan köpa den här i monten, ni kan köpa den i era monter på ordalaget. Deras monter. Förlag, ja, eller deras monter, ja, precis hur vi definierar det. Och ni har kanske till och med en chans att få den påskriven, eller signerad rättare sagt. Påskriven lät som ett lärarintyg, men signerad. Jag kan kladda i dem, ja. Det går bra. Jättebra. Så att välkomna att köpa boken här och få den signerad och ta ett snack med Peter. Stort tack för att du kom. Tack så mycket.